rullar, då är det klart för start. V53, lopp 4, ett fyraåringslopp. De 10 ekipagen är nu samlade bakom startbilens vingar och vi har cirka 100 meter kvar till start. Där är vi igång. 6 Texan Rose försöker få svar från 4 Garmin BJ inifrån 1 Chövras So Far. Men det är 4 Garmin BJ som är allra raskast den första biten. Det galopp för 8 Pontiac SV. Garmin BJ tät följs av 1 Chövras So Far. 3 på innerspåret, 2 Melby Fashion. Först utvändigt 6 Texan Rose. I dennes rygg nu 9 Frida Sonett. Längre ner 5 Gilbert Breeze, 7 Red, White and Blue. Till 500 meter kommer vi på 13,7. Då skickar Norberg iväg 9 Frida Sonett. Landar snett utvändigt om ledande 4 Garmin BJ. I rygg på ledaren 1 Chövras So Far som följs av 2 Kiss Melby Fashion. Längre ner 3 Kiss Me Tuma. Andra par är utvändigt nu för 6 Texan Rose. Följs av 5 Gilbert Breeze, 7 Red, White and Blue. Sist invändigt 10 Prince Knight. På väg upp för passering 1000 meter kommer till kilometern på 15,0. Erik Lindegren bestämmer där framme med 4 Garmin BJ ska jag säga ut på slutrundan. Har 9 Frida Sonett utvändigt. Fint med rygg på ledaren 1 Chövras So Far. Tredje häst på innerspåret 2 Melby Fashion. Fortsatt i andra par utvändigt 6 Texan Road. Spår förut oförändrat. I andra spår följer 5 Gilbert Breeze, 7 Red, White and Blue. 4 Garmin BJ får nu lite press ute på sista långsidan av 9 Frida Sonett. De är på gång via tredje. Det är 5 Gilbert Breeze som attackerar. Har med sig i sin rygg 7 Red, White and Blue. Ser bra ut för ledaren i sista sväng 4 Garmin BJ. Frida Sonett har problem nu. 1 Chövras So Far söker luckan via tredje. 5 Gilbert Breeze. 7 Red, White and Blue längre ner också. 3 Kiss Me Tuma. Inne för upplopp 4 Garmin BJ försöker att sticka undan. Här kommer 5 Gilbert Breeze. Längre ut 7 Red, White and Blue. 4 Garmin BJ. Här kommer 7 Red, White and Blue. Det hårdnar till. 7 Red, White and Blue. Ja Ulf, den här avslutade sylvast har han varit bra i tidigare starter och som är lite osynliga i programbladet. Han har gjort några enstaka lopp som har varit bra, men han är, mentalt tycker han har varit lite feg till slut och så här. Han som jag sagt har lite kunnande, men har kört snällt man i tagen och hoppas att han är på rätt väg och det känns så. Han, du ser, jag tycker att jag åkte förbi. Är man inte lite mer att man jobbar? Nej, men alltså, jag hade lite rulligt också sista biten mot mål. Så att jag var mer koncentrerad på det, så kände jag att jag skulle vinna ändå. Så att det var bara att få hemma helt enkelt. Håll i eldoden ikväll nu så kan vi spela en kul tvilling. Okej, jag ska försöka. Grattis. Tack.